Har du live just nu? Live? Ja, nej men yes. Hej allihopa, hej. Jag heter Alexander Julian Zadrozny. Jag kommer vara er nya programledare, eller tänk tills nya programledare. Och ja, ni kanske inte känner igen er, men det är en helt ny studio. Och här, vilka har vi här? Darre bror, du vet. Vi har nästa panel här. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow som också finns tillgänglig som podd. Okej, en viktig fråga. Är ni redo? Pratar ni med era kompisar om sex? Alltså jag skulle säga att jag och mina killkompisar, vi snackar om det. Men det är inte så ingående. Varför? Jag vet inte, för oss det känns alltid som... Eller för mig, när jag pratar med dem, det känns typ som att det inte är riktigt... Alltså det är inte lika accepterat att prata om det så ingående typ så, och det är känsligt också för dem. Fattar du? Om jag sitter och pratar med deras sexliv med dem, det är så här... Man kan fråga mig vilken position gjorde ni det, var det nice? Vet så, det är inte riktigt så här... Jag kan ställa frågan, var hon med på det? Fattar du? Eller jag kan inte... Varför det är det? Det känns som att man utmanar den människan så här. Kan du inte få liksom... Ja, typ. Sådär, lite grann. Alltså kanske utmana, men ändå som att du ifrågasätter han. Okej, alltså om man frågar om samtycke då, eller? Ja, nej, men typ om jag skulle fråga bara, vill hon verkligen med dig? Så kanske jag blir så, what the fuck, vad tror du om mig? Hur snackar ni om sex? Allmänt bara? Pratar väl bara om att jag har haft sex eller jag har inte haft sex och så vidare. Men jag tror inte, som Cesar sa, man pratar inte om olika positioner. Att hon gjorde så här och jag gjorde så här. Sådana saker pratar man inte om med sina vänner. Liksom. Det är en liten stel topic, eller? Det är lite, det är för intimt. Men alltså, så här, vad tror du? Varför tror du att det är så? Jag tror att det är, som sagt, det är för intimt. Det är någonting som det är liksom min privat grej. Jag vill inte dela med mig av hur jag hade liksom sex igår kväll med min polare. Hur nära vi än är. Men tror du inte det hade varit bra om man delade med sig mer? Det är lite så här tabubelagt ämne från början. Kanske inte nu längre. Men det är som sagt... Jag tycker att det är för personligt att prata om det olika, alltså väldigt ingående delar. Jag kan såklart prata om det att jag träffade någon, vi fick till det och vi låg med varandra, det var asnice och så vidare. Men inte så här att vi gjorde först där lazy stylen, sen gjorde vi det andra, sen gjorde vi det här, sen sa hon så där så jag gjorde så här. Det är lite, vad ska jag säga, det är lite, jag känner... Nej, det går inte att prata om det. Nej. Jag känner att man kan ju skämta om det så här. Men det är svårt att snacka så här seriöst. Ja. Det känns som att tjejer gör det mer. Men har ni aldrig snackat seriöst om sexlivet? Det är inte så här, jag pratar inte så seriöst om det, utan det är mer på skämt typ. Men det tror jag tror att killar allmänt också, vi ser på det som en typ rolig aktivitet. Och då blir det lite svårt att typ så här ifrågasätta någon eller vara seriös liksom, för det hör inte hemma där liksom. Men du sa rolig aktivitet, hur menar du? Men typ, vi tänker på det som underhållning liksom. Alltså vi tänker inte på ligg som jag vet inte vad. Jag tror att det behövs, man måste kunna skämta om saker. Men jag tror också att det hade behövts också att kunna tala seriöst om det. För då kan man ifrågasätta någon, eller då kan man säga men hon var ju lite för full. Jag märkte det på festen eller så här, vad det nu kan vara. Okay. Idag ska vi prata om samtycke. Så jag tänkte att vi börjar med en tittarfråga. Och hon undrar nämligen så här. Har ni någonsin sagt ifrån när någon i kompisgänget pratar respektlöst om tjejer? Har ni det? Ja. Jag tror det. Ja, berätta. De som varit så fester, jag ser min kompis är för full. Och han börjar så att vi ska locka upp med en tjej bakom så. Och så märker jag hon vill inte, typ så säger jag till det räcker, hon vill inte. Och typ sånt, men det hade varit typ så här djupare än så. Nästa dag, jag pratar inte med om det typ så. Alltså, för mig var det en gång så, det här var i grundskolan. Och då var man ju jävligt liten så här. Jag gick i 8 tror jag. Och då, jag var med i en gruppchatt med mina närmsta killkompisar. Och då hade de tagit massa smygbilder på en tjej i årskursen på träslöjden så här, medan hon svetsar någonting. Okay, skickat i gruppchatten så här, kolla hennes gött så här. Och då, det här var ju mitt närmsta killing liksom. Och då, hur reagerade du? Jag sa ju liksom ifrån, jag gick till rektorn. Jag gick till tjejen. Men jag sabbade min plats i det gänget. Och jag blev kallad snitch och allt det här. Och jag sågs ju på som en riktig förrädare. För det här var ju liksom en sluten gruppchatt, 4 grabbar liksom. Skicka bilder fram och tillbaka. Men ända sedan den händelsen, ända sedan jag sa ifrån då, så känner jag att jag typ
om jag har kunnat lämna ett kompisgäng, då kan jag säga till också i mer vardagliga sammanhang. För då, jag vet ju, jag har typ bitit den hårdaste konsekvensen, och det är att liksom bli helt utesluten från sina vänner. Så där känner jag typ så här, numera är det mer så här, jag säger till och de skämtar och säger, ja men vad fan. Typ. Om er kompis är på någon som ni märker inte är intresserad, vad gör ni? Och säg till dem. Ni säger till dem. De verkar, Vad inte säger vara, du? de verkar inte vara intresserade. Gå till någon annan liksom. Det här är din kompis alltså? Ja. Du kör bara? Ja, man kör bara. Men det är ju bättre att man vill inte att den ska tro att den kan något ifall den inte kan det. Eller jag hade ju uppskattat i alla fall det var någon gus som liksom, han såg eller visste att liksom inte gillade mig. Om jag fortsatte, då ville jag så här, det är bättre att köra slut direkt. Jag hade sett en killkompis till mig var på en tjej som inte, jag märkte hon ville inte, jag kommer säga till honom. Alltså för jag fattar också om han märker inte det själv, jag kan fatta det. Okej, men säg att alltså, han vet om det. Han vet om det. Man fortsätter vara på. Jag hade sagt till honom, alltså så, speak, för att det är inte okej. Alltså, ja. Mohammed, hade du sagt det i alla lägen? Ja, men alltså såklart att man iakttar först hela situationen. För att, eller det är inte alltid lika lätt att säga till sin polare, som du säger, man går ut och genom att liksom döda stämningen säger men nej brorsan, gör inte det. Jag tror att det är svårt, men man måste göra det. Jag skulle kunna kalla det för civilkurage. Ja. Det här kommer lite statistik. I en undersökning av SIFO om samtyckeslagen kom det fram att 33% av killarna tyckte att ligga bredvid någon naken räckte som samtycke. Något som bara 16% av tjejerna höll med om. Hur vet ni om någon vill ligga med er? Det beror på sammanhang. Alltså. Okej, men tänk så här. Ja. Ni är hemma hos någon och hånglar. Och du vill ha sex. Hur går du vidare? Det handlar om social liksom, förmåga. Men att du är hemma hos en personen, betyder det samtycke? Nej. Hur är läget, hur är stämningen, hur är signalerna? Och sen tror jag också, för jag har ju hört jättemånga fall av så här, det du sa om den här statistiken. Jag har hört jättemånga tjejer klaga på det eller komma och liksom, prata om det med mig och andra killkompisar om att typ så här, de var med någon på klubben, de åkte hem med varandra. De var inte alls, de var typ de sov. Okay. Fast de var lite lättklädda, nakna typ i samma säng, och då har killen liksom bara tjopp, man känner en svans där bak, vad är det här? Men ja, så man måste läsa av, tror jag. Läsa av stationen. Det är svårt att fråga, fattar jag. Alltså, jag känner samma, typ så. Fråga, vill du ha sex med mig eller ska vi göra det hela vägen? Varför är det svårt? För det känns som att det blir stelt. Men känner ni en press att ni måste vara så smooth som möjligt? Till viss del, för man vill ändå, alltså kanske, jag vet inte, rykte och sånt, jag vet inte. Jo. Nej, men ändå att, alltså desto lättare, desto mer smooth det är, desto mer nice blir det också, typ. Okay, och desto mindre stelt blir det, och typ så här. Det är ju så jävla vanligt nu att det ska vara så smooth och att killen ska liksom veta exakt vad man vill ha. Ja, exakt. Om man bara kollar på porr som en grej. Hur många killar blir inte, liksom, deras första liksom, lärdom av sex är genom porr. Och där är det aldrig någon fråga om saken, förstår du? Där är det alltid rakt på sak. Och då är det alltid tjejen vill och allt det här. Så man programmerar sig att inte tänka på det. Men det handlar om liksom social förmåga, man får känna av viben. Om den också är aktiv eller bara liksom ligger där eller så här, du vet. Hur menar du aktiv? Nej, men om den också är aktiv liksom intimt så här, är på en eller så här. Och man kan ju alltid fråga liksom så här, vill du liksom så här. Man måste inte vara så här, vill du knulla? Men man kan ju lägga. Hur hade du sagt det ungefär där? Man kan lägga lite, men bara så här, vill du? Det brukar oftast vara så här underförstått om man är liksom i sammanhanget. Hur visar ni själva till er partner att ni vill ha sex? Alltså jag tänker om man ligger och hånglar och så man börjar röra, du vet det börjar, ja du vet, hetta till. Okay. och sen så tänker jag det är så, alltså om den personen fortsätter med mig, om han också liksom, eller han också liksom vill, alltså man märker om börjar klara av det sånt, då är det underförstått tycker jag, men sen man kan ju alltid fråga. Mohammed, vad säger du? Så ibland, beroende på situationen, vilken tid på dygnet och så vidare. Det är också viktigt, jag tror mig. Alltså, först försöker jag visa liksom, kroppsspråket, man hånglar och så vidare. Liksom, man pussas, man visar med ögonen, man kollar, man liksom på. Och
då tar jag själv personligen steg för steg och liksom tänker på de här responsen jag får vid varje steg. Någon kanske vill hångla 9 på morgonen men inte ha sex direkt efteråt. Det var någon gång jag var hemma och så var en tjej. Och så ligger vi så och så, vet, så här, hon gav mig ingen signal alls. Typ så jag försökte inte ens. För jag tänkte skitsamma. Det var en sån ställd situation typ. 2 dagar senare hon bara, ja, varför försökte du ingenting typ? Och varför vi hade kunnat ha sex? Jag bara, okej. Du visar ingenting typ. Och det här är så svårt, men sen det är mycket bättre att det inte händer än att det händer att jag gör något för mycket. Fattar du? Det är fortfarande mycket bättre. Men det finns också en annan sida där vissa tjejer är så att de liksom vill att killen verkligen ska ta den här machorollen och bara gå in för det typ. Till och med tjejer, de själva, de har den uppfattningen att de utgår från att vi killar, vi ska börja. Så de utgår också från att du som kille, som du säger, du ska ta den här matchrollen och komma fram och försöka. Och jag ska säga nej och du ska försöka igen. Och det är liksom, jag tror att de utgår från det här ibland. Men påverkar den här matchrollen er? Alltså känner ni att ni räcker inte till om ni inte är som matchrollen vill att ni ska vara? Man vill ju alltid vara den som är så här... Man vill ju ha ett gott rykte på det sättet. Och så här. Men han var... När de pratar sen med sina nära liksom, tjejvänner. Man vill ju inte framstå som liksom, någon som var feg eller sådär. Man vill ju alltid vara den här tuffa... Ta det som man liksom vill ha. Och problemet som vi lyfter fram nu, det är ju också att många tjejer, de vill ju bli så här, liksom, svepta. Liksom, men där uppstår liksom ett problem för vissa som inte vill bli det. Då blir det ju fel. För alla vill inte ha det så, såklart. Men det är klart det påverkar. Men ni har sagt tuff, ni har sagt lite olika grejer. Vad är matchrollen för er? Okej, men så här. Hur ska en kille vara i sängen? Man ska vara den som tar initiativ. Så att oavsett hur vi vänder och vrider på det här att vad matchrollen är, någonstans alla killar hämtar sina inspirationer angående matchrollen från porrfilmer. Okej, så jag tror porren ligger bakom mycket? Precis, det ligger bakom mycket eftersom man börjar se i så här tidiga ålder, vid 10 års ålder ligger nu i Sverige. Och man blir så här, och genom där interaktionen med sina vänner i skolan redan från små ålder så blir man socialiserad i den här matchrollen att du ska vara som han som är i filmen. Är det någonting mer än porrfilmen då? Ja, alltså jag skulle säga typ så varenda amerikansk film du ser som superhjältefilmer så är det ju killen som tar första initiativet. Det är killen som frågar. Det är killen som när de möts och bomb så springer bakom och så bullshit. Så är det alltid han som alltså, sveper in henne och kysser henne. Så det finns ju där i hela samhället. Den normen att det är killen som ska vara först. När ni varit i förhållande med någon, har ni tagit upp det här med samtycke? Nu pratar vi förhållande. Ja. Ja? Tarbas, vad tänker du? Nej, men när man blir så intim med en person, då tar man kanske upp det liksom de första gångerna. I alla fall, i mitt fall var det så. Och sen man lär känna personen så bra så man vet ju ungefär exakt vad en signal betyder. Och det blir liksom en rutin. Så man lär känna personen. Så jag tror inte det är någon kontinuerlig diskussion. Men så man kan glömma bort den här samtyckesdelen lite? Händer det? Inte glömma bort, men jag tror det blir en del av liksom, relationen. Okay. För du känner personen så bra så du vet liksom exakt vad den är ute efter när den gör en viss grej och allt det där. Så man lär känna personen bättre än sig själv typ ibland. Så på så sätt tror jag inte det råder en så här kontinuerlig... Idag ska vi prata om samtycke utan det kanske är i början. Så, vad säger ni andra? Ja, men det är nog mer det här problemen eller det som är svårt är väl mest så här, om man inte riktigt känner personen eller det är första gången. Men när man är tillsammans med någon i ett förhållande då känns det som att det är lättare att bara så här, ja inte nu eller jag känner inte för det så där. Det blir inte lika stelt. Man kan öppna upp sig och man kan bara säga så här, ja, vill du knulla liksom? Då är det okej, då är det inte stel längre. Då är det okay. Eller det borde inte vara det. Nej. Så, det är det. 2018 så gick samtyckeslagen igenom i Sverige. Och den säger att sex ska vara frivilligt. Och nu för tiden räknas det som våldtäkt om man inte är inkännande för om personen verkligen vill ha sex eller inte. Det vill säga att om personen är stel, tyst, frånvarande. Och det har inte alltid varit så, utan förut har det liksom kunnat krävas våld eller hot för att det ska kunna kallas som våldtäkt. Man behöver inte alltid ha ett muntligt ja om personen visar samtycke på andra sätt.
det viktigaste är att personen visar tydligt att den vill ha sex. Vad tänker ni spontant när ni hör det här? Det är bra. Det är bra? Ja. Det är bra. Visste ni om det här innan? Alltså, Samtyckeslagen. Samtyckeslagen, men också att det räcker med att personen inte är helt inkännande. Personen är stel, tyst, frånvarande. nej. Ni visste inte? inte att det var våldtäkt. Jag kan förstå någonting annat, men inte våldtäkt. Okej. Alltså så, det låter väldigt så. Sen, det är bra, men jag tror inte att liksom, det fanns i lagen, vet, sådär. Jag tror det var alltså, man skulle fatta det, social kod om vad så. Men det är ju väldigt svårt. Så här, blir det inte så här lite ord mot ord om man säger så här, ja, men jag sa ingenting. Jag var tyst och frånvarande. Och den andra säger, men jag uppfattade det som att du var liksom med på det. Så här. Det blir inte så här ord mot ord. Det är ju väldigt... Jo, det kan det bli. Men sen så är det bra, alltså, om någon är frånvarande, man ska inte vara frånvarande i sex. Om man tänker att det är en lag som man får ta med sig själv när man har sex med någon annan. Okej, om man är tyst och inte är vän mot det, inte liksom, det där intima, så är det antagligen inte att de vill. Liksom. Ja. Jag tycker så här, å ena sidan, eller alltså självklart, det är så här, det är jättebra att det blir lättare för tjejer att fälla för våldtäkt. För det är så här, med allt det här MeToo, alltså, det är många som kommer upp så här nu. Svårt att bli fälld för det, eller det var det. Sen vill jag bara lägga till också att det är väldigt vanligt att offret för en våldtäkt stelnar till eller fryser till. Samtycke, är det något ni pratar med era killkompisar om? På skoj ibland så brukar vi typ... om man ska snacka om fredagsaktivitet så brukar man typ säga... Ja, men, jag har flera polare som typ säger ja, idag ska jag ha samtyckligt samlag. Liksom. Och så går de stolta så här. Nej, men, så på så sätt tror jag det är bra att det är med i vardagsdiskussionen. Vad menar man med det? Nej, men jag vet inte fan. Ja. Det är väl, man kan väl se det på olika sätt, men det är väl bra att det, jag känner i alla fall att det är bra att det är med i en naturlig vardagsdiskussion. Okay. Att man kan säga det på skämt och så här, för att det liksom är en naturlig del nu. Förut kanske om man hade sagt så innan MeToo och allt det, och innan lagen, kanske man typ hade bara låtit som någon, jag vet inte, att det var typ onödigt eller skumt, men nu kanske det är mer aktuellt att man ska trycka på den punkten kanske. Men tycker ni att det är svårt att prata om det? Ja. Men är det då bra att det kanske kommer in i lite vardagligare, skämtsammare situationer? Alltså, ja. Än att det inte kommer in alls, eller? Nej, Nej. jag tycker inte att det är bra att det kommer in i så här situationer där man skämtar om det. För att det finns inget så här samtyckligt samlag. Det finns samlag som är alltid med samtycke, och så finns det våldtäkt. Ja. Det är ju som bara två grejer. Men borde vi prata mer om det? Skulle det göra någon skillnad? Ja. Vad? Det är ganska omfattande för mycket av machokulturen. Att prata om mycket hade gjort mycket skillnad. Och samtycke är en av de sakerna. Sen kan man ju twista det vidare, spinna det vidare, ja, mäns känslor och allt det här. Så det är verkligen bra att prata om det mer, tror jag. Men sen är det svårt också att göra det till verklighet och i praktiken. Liksom. I vilka sammanhang är det okej? Är det okej att snacka om samtycke när man tar en bärs med grabbarna? Liksom? Man måste kolla på det i verkligheten också. Vad är det som hindrar en att snacka samtycke med alla den här fredagsbärsen? Alla tror att du är en tönt. Vad kommer vi tillbaka då till? Den matchrollen. Ja. Killar pratar inte om samtycke. De pratar om att jag hade sex. Och nu generaliserar liksom killar. Men det är så här, den bilden som finns. De pratar om sex. Att jag hade sex med den här bruden och det var skönt och nice. Och man kommer inte fram till det här att var hon med på det? För att som sagt, ifall man ställer den här frågan, då ifrågasätter man den här människans intelligens. Och den bara, vadå, tror du att du är dum eller? Så klart att hon var med på det. Tror inte att jag kan själv känna av situationen. Ja, det är ganska... Men jag tänker så här, mer allmänna situationer då. Glöm bort fredagsbärsen. Jag tänker så här, man kan ju sätta sig ner och bara prata politik ibland. Kan man inte sätta sig ner och bara prata samtyckeslagen? Eller alltså, du förstår vad jag vill komma fram till? Ja, men det är också det, alltså det är lite samma som fredagsbärsen. Nej, men det är typ så här att det blir väldigt, för det är en teamgrej för många, sex. Och sex är också kanske lite tabu. Fortfarande i samhället är det lite så tabu som man snackat om det hur som helst. Och då tror jag också att om du ska liksom prata om det med killar, så du måste vara nära dem. Du måste vara nära kompisar. Du kan inte prata med vem som helst i din klass som du inte riktigt känner om sex. För det, liksom, det kommer bli så...
Så, alltså, så du fattar det lite mer. Det är en intim grej och därför tror jag det är svårt speciellt för killar också för machokulturen att öppna upp sig helt öppet om just sex och så. Och det är också känsligt och intimt, vilket också gör det inte särskilt macho. Liksom. Har ni någonsin känt er misstänkliggjorda? Typ när man promenerar hem sent på kvällen och en tjej går framför. Plötsligt vänder hon sig om och bara kollar på er. Misstänkliggjorda. Har det hänt er? Ja, jag kan säga. Alltså, nästan alla kände igen sig. Ja, men typ så här. Det är inte så att hon liksom börjar springa. Men man känner ändå av alltså typ så här, att hon är nervös. Typ. Man kan ändå se det. Sätter hon går och sätter hon liksom, kollar vet, så i ögonvrån. Typ så tillbaks. Och visst, alltså, det är inget som tar på mitt ego. Eller så, jag fattar det. Men det är fortfarande lite så här. Det känns lite så, what the fuck typ. Alltså det känns typ jobbigt och ändå att hon ska tänka om mig. Inte för att jag tänker, nej, alltså, det handlar inte om mig. Det handlar typ om hela alltså, kulturen. Att det ska behöva vara så. Och då, att jag blir en del av det och att, jag liksom, att hon är rädd för mig som person. Känns också svårt. Alltså, typ. Men då är det ju bara, då är det inte att hon är rädd för dig. Hon, nej, inte ens ser, hon känner inte ens dig. Hon bara ser någon. Men liksom, det är klart, man själv, ifall det går några grabbar bakom en, man kanske kollar en extra gång. Yeah. Alltså, jag känner inte dem, men det är så här, det är bättre att vara på säkra sidan. Liksom. 99,21% av alla som åtalas för våldtäkt är ju män. Så det kanske inte är så konstigt att de reaktionerna uppstår. Okej, men vad säger ni då? Vad behövs för att killar ska få bättre koll på samtycke? Den här talkshowen är en bra början. Det är en bra början. Vad är nästa steg? Sexualundervisning. Sexualundervisningen. Jag tycker att det är en jättebra plattform att utnyttja, men det görs inte idag. Den enda sexualundervisningen jag fick var typ en Kahoot i 7:an. Det var så här jättebiologiskt också. Utan det var inget så här samhällsperspektiv eller socialt perspektiv. Så det är en jättebra plattform som tyvärr inte utnyttjas idag. Som skulle kunna förebygga mycket. Förutom skolorna, vart mer ligger ansvaret? Typ bryta machokulturen mycket. Det mycket ligger också i det. Alltså det känns som att det är svårare. Då måste man det är absolut det är svårare. Förändra hela liksom, strukturen och hela samhället. Ja. Där är ju bara kanske någon säger så här, nu ska vi ha mer liksom, sexundervisning i skolan. Det är ju svårt så här, vem ska börja? Och ifall någon bara börjar, hur ska alla andra följa efter? Eller varför skulle de göra det? Liksom? Jag tänker, ifall någon pappa, någon större brorsan, någon annan som känner till en äldre bror så kan prata med den och upplysa den om att hörru, jag vet att du kollar på porn. Det är 12 år, jag vet att du kollar på den. Du kanske kommer kolla på den. Det är inte så som det ser ut där. Så prata med dem vid så här, tidiga åldrar. Jag tror att det är det bästa medicinen som man kan ta. Ja, jag tror också det med porren. Att porren är väldigt, alltså, har väldigt stort inflytande över män och pojkar. Typ så att man bara tänker som att det ska komma hem när en brevbärare och ska ha sex med det. Men sånt, så dilemma som man får i huvudet när man är liksom 12 år. Okej, men grymt. Alltså, tack som fan för att ni var med. Och tack till er som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så att ni inte missar våra kommande avsnitt. Och vill du bara lyssna, då hittar du oss där poddar finns. Ha det bra, hej då!